Tja mina kära vänner och välkomna tillbaka till min kanal. Så här ligger det till, idag tänkte vi köra en jag har aldrig. Men inte med vem som helst, utan på min högra sida med er vänster sida har vi Vlad Racer. Hej, välkommen tillbaka till min kanal. Och på min vänstra sida med er höger sida har vi ingen mindre än Moa Mörder. Då är vi tre samlade här, förenade för att köra för den. Alltid. Ja. Oh shit. Välkände. Yeah. Nu måste vi vara best friends forever. Just det. Som ni förstår så kommer det vara här, det kommer vara en liten vuxenlek, jag ska vara helt ärlig med er. Och vi alla är vuxna här vid det här bordet. Som sagt, det finns inget bord framför oss som ni inte ser. I alla fall, jag har aldrig gått ut på att våran vän Fredrik Hedvall som kommer in här i bild. Han kommer skrika i bakgrunden typ ett påstående. Säg ett påstående ibland. Kom igen. Jag har aldrig druckit cola. Jag har aldrig druckit cola. Vad händer då? Vad gör man då, Moa? Om man har druckit cola, då dricker man. Yes. Och alla har varsin vätska. En cola där som Vlad tog från mig idag. Och han har sin Trocadero, om jag chansar rätt, hörret. Yep. Nej, vi har just piss. Ja, just det. Jag älskar mitt piss. Och Moa har vatten för att hon är vegan och inte kan dricka något. Det är annat. Nej, jag ska bara. Japp. Så här ligger till. Fredan, ta täten. Låt oss. Ja, men då börjar vi. Jag har aldrig haft affär med någon som är i förhållande. Alltså, jag har inte vetat om att de har varit i förhållande. De har ljugit för mig. Samma här. I'm a good boy. Jag förstör ingen relation. Ursäkta, men kommer ihåg den där förra tisdagen? Bruh. Och bara, han bara började tänka på riktigt. Han bara, jag vet inte vilken dag det är idag. Vilken tisdag. Jag vet vad du gjorde på tisdagen. Vilken tisdag. Det vet jag också. Det vet jag också. Eller var... okay, jag alla vet. Vi går vidare. Just det. Jag har aldrig kissat på någon. Alltså. Nej. Jo, det har man ju. Alltså, i duschen. Alltså, jo, men det har man ju skrivit till. Jajamän. Kissad på, jag blir lite men kan vi inte ställa om frågan? Okej, vi ställer om frågan. Jag har aldrig kissat på någon eller blivit kissad på. Okay, var du också i duschen eller? Ja, men jag var inte med på det. Nej, men ingen är med på det någonsin. Nej. Det är bara att dra fram den och bara kör. Man bara, what the fuck? Ja, det är men, lite min var faktiskt att jag pissar ner så här i rännan. Och sen så, så. Nej! inte överkropp. Foten. Och det var mycket, det var skratt istället, det var vi skrattade. Ja, just det. Hon fick med en för livet. Nej, hon var glad. Jag har aldrig blivit slickad eller fått en avsugning. Nej, vad är det här för fråga? Är det så här PG-13 eller? Okej, jag har aldrig behövt fråga någon dagen efter om vi hade sex eller inte. Ni som kan dricka, jag vet inte. Hade vi sex igår? Jag hade sagt så. Hade du? Hade vi sex igår? Så ligger det så här, sängen är helt så här förstör, det ligger kudden där exakt så här. Bah, hände det på riktigt? Det drömde jag bara. Nej, det har inte hänt. Jag har aldrig haft sex med en chef eller en lärare för att klättra i karriären eller få ett bra betyg. Jag skojar. Åh nej. Det är inga problem. Spiller jag nästan på hans. Jag har aldrig haft sex i en sovsäck. Oj, vad tajt. What the fuck? Åh, vad varmt! Ja, det var så jäkligt. En fin sommarnatt. Alltså, man kan knappt liksom göra sin egen business där inne. Nej. Ja, men, inte att jag har låstat. Vildmark-serien. Just det, glöm inte. Följ vår huskanal här nere. Och så får du se på Vildmark-serien. Ja! Ja. Jag har aldrig tänkt på någon annan än den jag har sex med. Jag har aldrig spanat på några andra som har sex eller avlyssnat. Jo, hell yeah. När jag går förbi föräldrars rum så åh. Jag driver åt dem. Men har ni hört att jag föräldrar sex? Ja. Åh! Åh! Eller inte mina min pappa och hans. Åh! Flera gånger. Ja, jag känner den också. Nej, alltså jag får det magligt. Den är inte rolig. Hör du han eller henne mest? Nej, henne bara. Hör du någonting av honom? Nej. Hör du något såhär? Nej. Det är ändå så att jag lyssnar. Nej, men när jag låg på mitt rum, jag var typ ganska, inte såhär. Jätteliten. Jag var väl typ, ja men 15 kanske. Ja men då. Och så skulle man sova så hörde man det så bara. Satte på såhär lite musik. Vänta, vad är det?
mentalskämt. Som pappa tänker, eller pappa och mamma, tänker man inte så, vet så här, okej, nu kan vårat barn höra. Jag tänker det, Fredan, du är pappa. För nu är de små, nu är det okej liksom. Men vad händer sen? Skulle man, alltså, hur tänker man då? Jag tror att det kan ju vara så att man underskattar deras förmåga, för de utvecklas så snabbt, så man tror att de inte är med i gamet liksom, och så kör man på och så bara, oj, men barnen var lite före. Jag har aldrig gett en erotisk present till mina föräldrar. What? Vlad. Kinky. Blommor. Jag har aldrig tagit någon annan på dess könsorgan ofrivilligt. Bro, varför skulle man dricka på den här frågan? Råka. Så här råka typ. Oj. Jag råkar, okej, det finns en historia bakom mig. Så jag var inne hos Moa och hon var i sin garderob. Jag vet, vad gjorde du det? Ja, vi gjorde kurragömma. Så, oj, just det. Och jag gömde mig i min garderob. Jag klättrade längst in, gömde mig bakom så här. Jag stod bakom så var en resväska i vägen. Så kommer Tarsen och letar och han bara stoppar in hela handen rakt på mellan benen på mig och bara jup. Och bara, åh, där är du! Jag bara, wow! Tager eller liksom. Nej, men jag... Är det en grab eller är det en smack? Jag vet att folk inte var där, så jag tänkte, jag ska in i de här ytorna. Så jag bara, så jag kände det var mjukt, jag bara, åh, oh, där var du, vet. Jag tänkte, åh, det var magen. Hon bara, nej, det tog mig. Nej, jag bara, åh, sorry, man. Då hade du gått kissa direkt efter, eller? Absolut. Oh my god. Just det, då var jag som tackade. Shit. Ja. Jag har aldrig kysst någons mamma på kinden. Oh. Jo, jättemånga av mina kusiner och släkten, det är klassiskt hos oss. Det här är så här. Jag har faktiskt en rolig historia med det här. Jag tänker inte säga vems mamma, men ni känner den här personen. Men vi satt i bilen och skulle säga hejdå, det var jag, den personen och dens mamma. Så mamma satt bak, jag satt fram där shotgun är. Och jag ska liksom vända mig om så här för att krama mamman. Jag bara, hejdå, så brukar man liksom ge en puss på kinden så här. Så vi bara kramade oss och så bara såhär rakt på munnen. Och det var så här, ja. Och hon drack till vatten eller någonting, så det var riktigt juicy. Det var såhär juicy, så jag fick hela den här, tänk er slow motion, såhär värsta feelingen. Såhär bara mua. Och du vet, efter vi bara, båda blev så jävla awkward. Och den så och den här kompisen till mig satt där och fattade ingenting. Okej. Och vi satt i bilen och bara, och de enda tankarna som gick bara, holy shit, jag kysste mamma. I kissed the mom. Var det Bens mamma? I don't know, kan det vara Bens mamma? Jag vet inte, kan det vara Moas mamma? Ingen vet, och den personen vet inte heller om att det är det. För jag tänker inte säga sånt där. Du, bara så du vet, jag kysste din mamma på munnen. Fuck. Mums, ja, nej, det var juicy. Bra läppar dock. Jag har aldrig haft sex på en lekplats. God damn. När barnen kollar också då, eller? Jag menar, det är en liten side story. Mitt rum är en lekplats. Jag har aldrig haft sex på över 10 000 meters höjd. Nej. Jag vet inte ifall det var 10 000, men... Flyplane. Det var airplane. In the airplane. Åh, det är ändå trevligt. Ja, men jag vet inte ifall det var över 10 000. Det spelar väl ingen roll. Samma. Flygplan är flygplan. Jag har aldrig onanerat med en kompis. Jo. Ja, vi sannolikt gjort det. Nice. Jag har aldrig smakat sperma. Jag dör! Vi båda bara! Ja, men okej, alltså det är klart man gör så mycket. Det är chill, det är vår egen, okej, det är lugnt. Ja, okej, okay. Anledningen till att jag gjorde det är för att jag ska måste smaka på vad alla andra får smaka. Och jag är väldigt ödmjuk. Nej, men alltså, man vill ju veta hur, exakt, men man vill ju veta hur det smakar. För alltså, ibland kollar man så här och du vet, de sväljer, då tänker man, det ser så gott ut när de gör det. Nej, alltså inte så, utan bara att vissa gör det bara så här. Du är riktigt såhär, man bara, wow, you must really like that shit. Fast det är saltigt. Det är väldigt saltigt. Alltså vi vet, we been there, done that, alla tre. Fast hon mest då. Det var sjukt att vi båda. Ja. Och så dödade vi båda och bara, fuck. Lite dryck såhär, bästa, okej. Jag har aldrig använt ursäkten, det är inte du, det är jag, för att avsluta ett förhållande. Alltså det är inte mig, dig det är fel på, det är mig det är fel på. Men ja, för det var fel på mig. Ja, just det. Ja, alltså det är ju... Alltså så här, det är oftast... Ja, det är det ju.
Det är vi som är sletna, vad ska vi göra? Ja, det är man själv som är så här ointresserad. Ja. Jag har aldrig varit nära döden. Oj, oj, oj. Allt för många gånger. Ja. Jag har krockat några gånger. Det är det. Har du? Några gånger? Shit, okej. Okay. Flera gånger, shit. Japp. Yep. Mm. Alltså, alla gånger har inte jag kört. Oh. Skulle ha det här. Jag har aldrig använt mig av en falsk identitet på internet. Det är det internet är till för fuck's sake. Det är sådana som hatarna. Mm. De idrar med oss. Haters, de vågar aldrig visa vilka de är egentligen. Jag har aldrig haft sex i en buss eller på ett tåg. Mm, alltså där får jag nästan göra så här och berätta min historia. Alltså, det kanske inte fysiskt vart sånt, förstår du? Sånt, förstår du? Utan det är mer... Förstår du vad jag menar? Ah, sex. Oh. Ja, exakt. Jag har aldrig tagits i röven. Nej, nej. Fan, jag tycker så här. Nej, nej, nej. Jag... Åh! Oh! Ja, jag tror det är fel med det. Vi bor i Sverige. Ja, vadå? Alltså, ett finger är ju inte två fingrar, så... Jag har aldrig kommit mer än 5 gånger på en dag. Åh. Oh. Maratons. Åh. Oh. Mm. Men bara med verktyg, inte med en människa. Aha. Okej. Okay. Aldrig med en människa. Okay. Så du hade aldrig maraton någon dag? Du bara, nej, men du bara, så I'm sick and tired. Nej, men när jag onanerar då, då 5 gånger sen är jag nöjd. Ja, minst 5. Okay. Ja, minst 5 gånger sen är jag nöjd. Så du har så enkelt då? Nej, jag har jättesvårt. Aha. Men när jag väl har gjort första då funkar de andra. Okej. Okay. Jag har aldrig haft sex med en annan känd svensk YouTuber. Ni båda dricker nu. Tack. Jag slutar dricka. Så där tänker jag att vi avrundar den här ställa mot väggen. Just det, Vlad ska det egentligen. Det var jävligt trevligt att få se er två här på kanalen. Yes. Tillsammans. Första nice. Gången. Nice. Vi har aldrig gjort en 3 video tillsammans någon gång. Oh shit. Jubileum. Oh shit. Ooh, yeah. Nice. Oh shit. Och bara för det, först och främst innan vi avslutar någonstans. Tumma upp det här videoklippet för oss tre tillsammans. Och vill ni se mer, tumma upp det och skriv här nere varför ni vill se oss tillsammans. Glöm inte nu, alla tre har varsin video med alla tre tillsammans. På hennes kanal och på hans kanal. Så här nere finns de länkade samt kanalerna är länkade här nere. Så gå in och följ och kolla på videorna som vi har tillsammans. Yay! Det kommer bli jävligt tungt. Jajamän. Så jag har inget mer att säga än att jag tänker, tack för den här videon. Ja, oh, but can, yeah. You, can you do this? Yeah! Nej, gick den sönder. Jag gillar barn. It can't do this. It can't do this. Can you do this? Tack så mycket. Hej då!